Fonden har gjort 11 000% sedan start. Hur då, frågar vi förvaltaren. Och han tittar också nu på lite mindre bolag. Vi säger välkomna till Börslunch. Det är mitt i veckan, onsdag 25 februari och det är celebert besök här i studion. Carnegie Fonders förvaltare Mattias Sjödin, varmt välkommen. Tack Nicke, kul att vara här. Ja, men jättekul att ha dig här. Samtidigt så tycker jag att det är lite nästan att man får nackspärr av alla AI-ryck som man ser på marknaden. Igår så var det ju något av en lättnadens suck på Wall Street. Hur AI-stressad är du? Ja, men lite faktiskt. Stressad kanske är fel att säga, men jag noterar ju vilka otroliga slag vi kan se på en bloggpost eller på en icke, bolagsspecifik nyhet, så kan vi få jättestora rörelser på många bolag eller på ett stort index eller på annat. Så att marknaden gör väl en annan tolkning än bolagen om AI. Mm. Och vad tänker du då som förvaltare i det läget, men också i hur bolagen liksom hanterar den här typen av nyheter? Ja, hur de hanterar AI i alla fall om man frågar, då är de flesta positiva och säger att det hjälper oss på det. Och det skiljer mellan bolag och bolag, men det är väldigt få, jag kan inte nämna något jag har träffat än som säger att det här kommer vara jättejobbigt och hemskt för oss. Men marknaden säger att det är disruptive, att det finns en sån här creative destruction någonstans i systemet som kan påverka bolags affärsmodell, pricing power. Det är bara att nämna den här nyheten med IBM och COBOL och programmering av ett gammalt programmeringssystem för banker som gjorde att IBM tappade, vad var det, 12-13% en dag. 13%, ja. Ja, och det var ju inget IBM hade sagt. Utan det kommer ut en sån nyhet. Och vi får nog leva med det. Det kanske var lättare igår, men jag tror att tills allt det här har satt sig så kommer vi nog ha både positiva och negativa reaktioner relaterat till tolkningar av AIs disruptiva kraft. Men vad tänker du då att bolagen inte riktigt ändå känns som har riskanalysen klar? Alla säger så här, vi kommer inte påverkas och nästan går ut och dementerar det som marknaden verkar se. Jag tänker ändå att vi står i en ganska stor omställning och omstrukturering. Ja, jag tror när sånt här sker så vet ju ofta företagsledningarna inte mer än vi andra. Tror jag. Så det de vet är hur man har börjat använda AI. Men exakt hur det ska påverka dem eller hela marknaden om 5 eller 10 år, det är ju svårt för alla. Och det är nog inget som de är sugna på liksom freebase sig i tv och dra någon chansning på, utan det kan ju i styrelserum och ledningsgrupper diskutera man säkert på andra sätt. Men det är klart att det kommer ju påverka vissa typer av bolag mer än andra typer. Alltså det är klart att man ersätter, det är ju tjänstesidan som är i alla fall initialt mer utsatt, kan man ju säga. Men om du freebasar lite här i studion då, hur tänker du på det som i förvaltningen? För vi ser ju ändå att det rimligtvis kommer påverka ganska många på olika sätt. Ja, alltså på kort sikt så är det ju så att vi har sett, då blir det att man hamnar på det här, vilka bolag gynnas på grund av den enorma capex-boomen. Vi kommer kanske nämna de här A-bolagen och många som drivs utav att vi har liksom halvledare, datacenter, hela det här investeringsgrejen. Det har vi ju jättefin exponering i Sverigefonden till exempel i bolag. Men sen finns ju det här som vi pratar om, någon slags kreativ destruktion, att det kan ju vara så att vissa tjänster, vissa delar av konsultverksamhet, det är där marknaden är osäker. Hur mycket kommer AI ersätta? Hur mycket kommer kunderna använda själva? Jag har inte heller svar på det. Vi har inte så mycket exponering mot den typen av bolag, tycker jag då. Men det är ändå så att när någonting startar som är så förändrande så är det svårt att sitta här nu och veta hur det ser ut om 15 år. Mm. Och det som vi vet just nu, utöver då att AI
både ger och tar. Småbolagen har ju haft det väldigt tufft. Vi ser jättestora utflöden ur småbolagsfonder. Vi har pratat liksom fundamenta och hur storbolagen, där fortsätter kapitalet att komma. Ja. Du sitter på en Sverigefond, det är mycket stora bolag. Vad är det som gör att du börjar titta på mindre bolag nu? Ja, för det första så är ju småbolag, länge var ju småbolag så att framförallt under de här lågränteåren så gick ju småbolagen i Sverige bättre på börsen än storbolagen. Någonstans mellan 15 och 21 eller så, de åren. Och det var väldigt gynnsamt. Och då gick ju P-talet på småbolag om storbolagen också. Så kan man prata om mix, det var mycket bank i storbolag och så. Men det har ju reverserats. Så många av de finare småbolagen har ju tappat mycket i multiplar och småbolagsfonder har haft utflöden. Det betyder inte att vi ska göra om Sverigefonden till en småbolagsfond, men det kanske betyder att vi kan titta på vissa av mindre, du pratar inte om jättesmå bolag, men bolag som har lite mindre börsvärde men som vi tycker har karaktäristiska som passar i en Sverigefond när de har fått en mer attraktiv värdering. Vilka bolag är det, ser du? Ja, bolag som vi har tagit in så, de är ganska stora, men vi köpte in i BRF. Får vi se vad som händer med EQTs post där. Den har ju värderats det. Den har ju kommit ner mycket om man tänker mot för några år sedan i värdering. Det är fortfarande ett fint bolag. Vi har tagit in Gränges som vi tycker ska ha starka kassaflöden som borde stå starka kommande år. På fastighetssidan har vi köpt Pandox till exempel och även doppat tårna i Kinnevik. Så det finns några sådana som har kommit in i portföljen. Det är fortfarande en ganska liten del utav, alltså tillsammans är de ju klart mindre än det största innehavet. Så att det inte är något jättestort. Men det är ju inte när det går som bäst som vi kan ta in den typen av bolag när alla vill ha dem, utan det är snarast när det finns mycket säljare och det är fortfarande fina bolag. Spännande. Vi kommer prata mycket mer om bolagen i fonden. Jag vill också lämna över till Gabriel Mellqvist. Det är mycket rörelser i marknaden och Gabriel, du har ju absolut bäst koll på vad som händer idag. Ja, jag noterar att nattens rekordlånga State of the Union-tal, alltså talet till nationen från Donald Trump, följs av stigande oljepriser. Strax över $71 efter hård retorik från presidenten gentemot Iran. Här i Europa ser vi glada börser med idel rekordnoteringar, bland annat på Storbritanniens börs FTSE 100-index. Lyfts av storbanken HSBC som rapporterat starkt. I Danmark lyfter Sydbank, sektorkollegan, på en stark rapport även där. Diageo bryggeribolag noterat i Storbritannien har däremot problem. Guinness-ägaren faller 6% på Londonbörsen efter att man sänkt sina prognoser igen. Det här är andra gången på 4 månader. Svag försäljning i USA och Kina pekas ut som bovar i dramat. Och på tal om britter i motvind, Aston Martin planerar att säga upp var 5:e anställd i ett försök att vända biltillverkarens vikande resultattrend. Nike. Stort tack för det, Gabriel. Och det är mycket kurser, det är mycket bolag i dagens program. En siffra som jag vill stanna upp vid lite grann, 11 000%. Det är vad Carnegie Sverigefond har stigit sedan starten för snart 40 år sedan. Jag tänker att liksom, tid slår alltid marknaden, men något rätt har ni väl också gjort? Något rätt har vi gjort. Du ska säga att jag har ju bara varit med på 5 år utav de här 40, så att det är ju mina företrädare, inklusive Simon Blecker som fortfarande är med, som har gjort det stora jobbet där. Men ja, det enskilt viktigaste, det är väl att vi har köpt saker som vi förstår i bolag som har starka marknadspositioner, rimliga värderingar, bra ledningsstyrelse och undvikit att dras med i, vad ska jag säga, såna trender på saker som vi inte förstår eller när det varit, ja, det man säger hype, man ska säga då. Under pandemin eller under IT-boomen, eller alltså då får man gå tillbaka ett tag. Men den typen av bolag har vi undvikit, och det är inte helt, man ska inte förakta det här att undvika miner heller. Mm. Vi har tagit fram en graf på A-bolagen som ni gillar. Alfa Laval, Assa Abloy, Atlas Copco, 3 innehav, även ABB som du var inne på. Vad är det som gör att liksom, det här är ju något av övervikten i portföljen. Ja. Vad är det du gillar?
alltså vad är det man inte kan gilla med de här bolagen, inklusive ABB, men det är att du har jättefina marknadspositioner. Du har superstarka marginaler, kassaflöden. Du har värderingar som inte är över historiskt snitt, snarast tvärtom, trots att börsen var så stark. Atlas beror lite på när man börjar titta och så, men den som har värderats upp mest i så fall, om man ska ta med, det är ABB då. Men då ska vi tänka vilken resa ABB har gjort marginalmässigt också. Så att det är väl rättvisande. Och de har exponering mot mycket av de här supertrenderna också, ska du säga, som vi pratar om. Alltså relaterat till AI och capex och energiomställning och allt sånt. Men samtidigt, om man tittar på Alfa Laval till exempel, så den är ju inte billig. Å andra sidan så kanske man ser att den aldrig brukar vara billig. Men jag tänker också att Alfa Laval har finns varit en billig. oro. Jag kommer inte ihåg exakt hur det värderas när den kom in på börs, men det var ju klart lägre än nu i alla fall. Så mycket kan vi säga. Nej, men börsen är inte jättebillig nu. Alfa Laval har värderats upp. Det ligger ju inte, tycker jag, på någon sån här vad ska jag säga, bubbelvärdering som vi såg i många bolag under pandemin till exempel. Men det är ju så att verkstadssektorn har värderats upp ganska mycket, kvalitetsverkstad har värderats upp, banker har värderats upp, mycket dyrare, och vårt jobb är att navigera i det här och hela tiden. De som köper Sverigefonden förväntar sig att vi ska ha aktier i svenska bolag och aktier vi tror på. Vi kan ju inte säga så, vi tycker allt är för dyrt och lägger allt i kassa. Det är inte vårt jobb. Men det är klart att det finns ju ett pris i det mesta där man säger så här, nu börjar det här vara för dyrt. Vi tycker inte Alfa Laval är där. Nej. Än. Ett bolag som jag tolkar det som ni fortfarande tycker är alldeles för billigt, det är ju hygienbolaget Essity. Ja, det har vi slitit med och påpekat många gånger. Ja, och vad är det som gör att ni fortsätter slita? Det är ju aktien nu ska vi säga att sen avknoppningen från 2017. Nu ska vi, för det första så ska man ta det från den tidpunkten, så tror jag att Essity kanske kom ut lite för dyrt då. Det är lätt att säga efterhand, men då när de stoppades av skulle de tjäna 13 kronor och aktien stod i 250-260 kronor. Och nu ska de tjäna 20 kronor med en starkare balansräkning, och kursen, nu är den uppe i drygt 280-290 då, men det var nyss 250-260, så det har gått från P19 till 12-13 eller någonting. Och nu lite upp igen då. Och ja, det finns ju massa anledningar. Ett, att den var lite för dyr. Två, att nu har ju Consumer Staples varit inte alls så populärt. Och sen har de ju, när du börjar få den här nedvärderingen också, så är det svårare att göra förvärv, för du köper dyrare än du värderas själv. Det finns ett antal anledningar, men vi tycker det är ny vd, det är ny, eller förhållandevis ny styrelseordförande. Vi tycker att de säger och gör rätt saker. Man tittar på struktur, man tittar på balansräkning. Vi räknar med att det är återköpsmandat som man nu ber bolagsstämman om, att den styrelsen som tar beslut hur mycket man ska köpa aktier, så att man kommer vara mer aggressiv än i fjol när man annonserade återköp på 3 miljarder kronor då. Essity har verkligen kapaciteten att göra det. Och det är ett jättefint bolag. Starka marknadspositioner, bra marginaler, rimlig värdering. Men vad är det som gör att marknaden inte fattar det här då? Just nu verkar den ju fatta det lite mer, för nu går den bättre. Ja. Men det är ju att det är väl en kombination av saker. Fokus har legat under pandemin, låg fokus på annat. Sen var det ju en massa problem då med kostnadsinflation i kölvattnet och det, som de hade problem att hantera. Det tog lite tid för dem att komma ikapp, och det är de här ledtiderna. Det gäller inte bara Essity, men den typ. Och så tror jag marknaden har letat bolag med mer spännande bolag av olika anledningar. Alltså där det händer mer och så. Och det behöver inte vara fel. Men i portfölj behöver du någonting tråkigt, tryggt, som är billigt med bra utdelning och mycket återköp också. Det har vi sett i bankerna. Länge var de ratade också, glöm inte det. Nej, det är mycket som har varit ratat och som nu är hett. Och på temat Essity, här ser vi ju hur Essity har gått i förhållande till SCA. Och det tar mig in på skogen. För det är också någonting som ni har ökat i och som också har varit ratat. Ja.
Om man tar SCA från avknoppningen när SCA spann av Essity, så när SCA blev ett vad ska jag, skogsägande och skogsindustribolag då, och hygiendelen lämnades, då var fortfarande fokus väldigt, väldigt stort på och kommer att bli på hur man ska värdera själva skogsinnehavet. Så det blev en drivare som inte marknaden innan 2017 riktigt hade tagit in, tror jag. Så det hjälpte SCA mycket de här 17, 18, 19. Mer än att det var någon slags nära enorm papperskonjunktur och pappersmassapriser rakt upp. Det var inte det som det var. Jag tror främst var skogs. Och SCA skog är ju värd någonting, man får ta från huvudet, men 150-155 kronor per aktie. Men vad är det som gör att ni ökar i skogsbolagen? Alltså är det en bottenkänning? Ja, varför gör vi det? Jo, det är ju så här att det är en cyklisk bransch där vi har starka realtillgångsvärden. Skogen växer ju varje år, så att säga. Aktierna har gått dåligt. Mycket annan i material har gått starkt. Alltså stålvinster kraftigt upp, metallvinster, Boliden, Lundin Mining, de har enorma. Det är inte någon direkt korrelation, men vi tror ju att vid något tillfälle så kommer ju skogsindustrikonjunkturen bli lite bättre också. Det har ju varit ett bakslag efter 2022 när det var väldigt starkt då. Så pappersmassapriser kommer ner, sågade trävaror har kommit ner. Nu måste vi få lite lägre massavedspriser och sågtimmerpriser och så få lite bättre efterfrågan för själva skogsindustrikonjunkturen. Med då lite lägre räntor och att marknaden ser de här tryggheten i kassaflöden och skogsvärden, då tror vi att både Holmen och SCA har bra uppsida härifrån. Men det kommer ju aldrig vara de här vinnarna, utan det är en fin bas i en portfölj liksom, att ha med. Realtillgångar. Ja. Men apropå vad man då skulle kunna tänka sig är en bra bas i en portfölj. Tänker jag matvaror, basvaror. Ja. Men Axfood, Ja, vi sålde den lite tidigt. Vi tyckte väl att den hade kommit upp ganska mycket i värdering och att den här oron som fanns runt Axfood hade lämnats som fanns då. Det gick ju väldigt bra för dem med Willys under den här inflationsboomen, när man ska säga. Och de tog marknadsandelar hela tiden. Och sen efter det så var det många analytiker och marknaden tryckte ner Axfood-aktien och då hade vi den. Så vi hade den väl upp till 300 kronor någonting, men den har ju gått upp till 330 och tror jag på P25 nu. Den finns i andra fonder i Carnegie-fondersystemet. Men den släppte vi lite för tidigt. De verkar ha gjort ett bra jobb där. Ja, nej men mycket som händer där. Det blir ju alltid kanske lite svårt att se vad ni gör på månads- eller kvartalsbasis, för jag fattar ju att det är en väldigt stor fond och att ibland vill man plocka hem lite vinst. Men jag funderar ändå på att ni har minskat i Sandvik under hösten. Ja. Är det att ni ser att liksom, det börjar bli fullvärderat, att liksom, gruvtrenden har någon typ av toppnivå? Alltså för det första så här, Sandvik har nog varit vår enskilt största övervikt och ett av de enskilt största innehaven i fonden. Så det ska man bära med sig. Och när den går så otroligt starkt som i fjol också, så blir den ju ändå större. Så att säga. Det kommer av sig själv, så att säga. Och då valde vi att ta ner den. Den är fortfarande en av de största. Den ligger på 5,6-8% av fonden. Så någonstans mellan 5,5 och 6%. Så det är inte det är inte ett litet innehav och det är ett jätteviktigt innehav för oss. Men marknadens syn på Sandvik har ju blivit mycket mer positiv. Det här är ju en aktie som vi länge också argumenterade att vi tyckte den var för lågt värderad i förhållande till relevanta jämförelsebolag, så att säga. Och där har vi fått betalt. Och då tycker inte det är orimligt att man tar ner lite grann i alla fall. Men det är inte så att vi har inte sålt Sandvik och de gör ett jättefint jobb och de har en jättefin exponering mot gruvsidan. Och ordrar kommer ju hela tiden. Det är ju en jättestark metallboom, får man säga. Ja, nej, men, om man tittar ännu mer kortsiktigt så är det ju återigen en av dagens vinnare på Stockholmsbörsen. Men Getinge då, det är ett mindre bolag. Där har ni ökat betydligt. Och jag vet att du tyckte att rapportfallet var onödigt hårt. Ja. Hur ska man se på Getinge? Jag tror att man ska se det som att hela sektorn har haft det jobbigt. Man skulle kunna sitta och räkna upp en massa bolag inom medtech som har haft tuff utveckling de senaste åren. Alltså det var Bone Support igår, det var XV, visst det är lite mindre bolag, men det
det är ganska många som haft jobbet, så marknadsfokus har inte varit så positivt runt Medtech. Arjo, gamla spinoffen från Getinge, har ju också haft det tufft. De drabbas dessutom av tariffer och transportkostnader och sånt. Men om vi tar Getinge då, så har väl de också, från att du hade den här väldigt, väldigt starka trenden under pandemin. Man hade höga målsättningar, man satte upp 2019 som inte kommer att infinnas. Det var väl lite baksmälla som sen kom när vi kom in i 2024. Man hade extraordinära kostnader relaterat till kvalitetsproblematik inom det här acute care therapies framförallt då. Och det där har man fått jobba med. Men nu tycker vi att Getinge har levererat fina resultat, det är starka kassaflöden, de gör ett bra jobb. Så rimligen så borde den kunna ha lite uppsida den också. Precis som Sandvik länge inte fick betalt för sitt arbete, så hoppas vi att Getinge kan få det kommande år då. Och lite högre värdering. Jag känner mig ganska trygg med Getinge faktiskt. Något som jag vet eller som jag tror att du känner dig trygg med också, är ju att ni har sålt Nibe. Det här är ju en av dagens stora förlorare. Aktien rasar. Gabriel Markvist, vad är det som sker? Det handlar om en tysk lagförändring, en reglering, en uppvärmningslag kan man säga, som infördes av den förra tyska regleringen för att man inte ska kunna värma fastigheter med olja och gas. En sådan upprivning är förstås ett bakslag för Nibes produkter inom produktsegmentet Climate Solution, där Tyskland står för 15% av verksamheten. Så det här är bekymmersamt. Nibe började backa innan den här sändningen. Nu vet vi varför. Ganska kraftigt ras på över 9% just nu, Nika. Tack så mycket, Gabriel. Och nu går vi över programtiden lite grann. Men Mattias, jag är ändå nyfiken. Du sitter i marknaden, ni har otroligt mycket bolag. Vad tycker du är mest spännande just nu? Det var en superbra fråga. Alltså mest spännande, jag skulle säga, vart tar konjunkturen vägen? Vad händer med allt med geopolitiskt? Hur kommer räntor börja röra sig? Och får vi fart på konjunkturen lite mer? Alltså många av våra verkstadsbolag gör det jättebra. Många har starka exponeringar mot starka trender. Men den här generella konjunkturen har inte riktigt tagit fart. Det tycker jag är väldigt spännande att följa. Hur det kommer att utvecklas. För att vi kan inte ha ett år till där marknaden bara sänker sin estimat och börsen går upp. Eller jag har svårt att säga det. Någonstans måste vi börja känna att de estimat som ligger i marknaden kan bolagen nå. Då behöver vi lite starkare konjunktur. Så om vi håller oss på börsen i alla fall och inte på OS eller annat, nu är det över också. Men så är det tycker jag är spännande. Mycket spännande och otroligt kul att ha dig här i studion. Mattias, stort tack för idag. Det som är kvar på agendan som vi tittar mycket på i USA är ju Nvidia som kommer med rapport efter Wall Streets stängning. Mer om det i Börsfrukost imorgon. Vi säger tack för nu. Från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.